som offrade sina söner i Karbala. Ummul Banin, hon är drottningen som offrade sina söner i Karbala. Hon bad natt och dag för trugna barn som kunde slås i Karbala mot fienden, för att skydda imamen och islam. Hon offrar sina söner i Karbala. Ummul Banin, hon är drottningen som offrade sina söner i Karbala. Var respektfull och ödmjuk, mina modiga söner, var alltid lojala. Vilka fina lärdomar han gav sina söner som gav sina liv i Karbala. Ummul Banin, hon är drottningen som offrade sina söner i Karbala. Den modiga och lojala Abul Fadl, fienden han ivrigt ville slås mot, han gick till förak för de törstiga barnen, men han återvände aldrig och blev martyr. Ummul Banin, hon är drottningen som offrade sina söner i Karbala. Ummul Banin, hon är drottningen som offrade sina söner i Karbala.